Jennifer här, hon pratar telefon som vanligt. Jag får sköta businessen. Och med business vill jag säga Corona Free Zone Session. Corona Free Zone Sessions. Och på fredag så har vi Marko Randelovic, eller vad fan vad nu heter efternamn. Det var så svårt med de här utländska namnen. Det är svårt att uttala. Men Marko i alla fall. Han är en skådis. Han är entrévärd. Han är snygg. Fotomodell. Han har ett smile som kan få vem som helst att smälta. Och vi kommer att få träffa honom på fredag. Klockan 20.00 börjar han spela. Fast kvart i 19.45 kommer vi känna pulsen på honom. Så att, ja, det var hon. Andra delen av Corona Free Zone Session. Vi hörs.